kom mig nära, heter min utställning, och det är ju en liten paradox i detta, tider med avstånd till människor och pandemi som har varit väldigt skrämmande under en lång period nu, och oviss framtid också, och mycket av detta har väl återspeglats i mina konstverk nu. Eftersom vi inte kan vara nära så har vi, menar jag, en chans med konsten att komma varandra nära, så att man kan ju kommunicera och ställa frågor, kanske en viss mån få några svar. Det är väl min andemening med komma nära. Jag har jobbat med den här utställningen cirka ett och ett halvt år intensivt, och det har varit roligt att kunna gå upp i dimension och skala upp grejer så att de blir mer fysiska då och scenografiska. När en tavla hänger på väggen så blir den liksom skild från verkligheten. Är den golvad i någon mening, så att säga, så får man en annan ingång i konstverket. Man kan nästan krypa in i den. Den här stora jättemålningen bakom mig, som är hela kortsidan på utställningen här, är tillägnad min mamma som gick bort här nu tidigare år. Som blev väldigt gammal. Var född 1917 och hade ett långt, långt liv bakom sig. Och tyvärr så på slutet så blev hon mer och mer borta och svårt att få kontakt. Och det var väldigt smärtsamt, för ens mamma satt framför en, men samtidigt så var hon inte där. Så att blicken var liksom borta. Och då undrar jag i mitt stilla sinne vad hennes hjärna producerade för bilder. Vad det som gick fram där under alla denna tid som har förflutit sedan hon 1917 föddes. Mitt i första världskriget. Alla despoter, all kärlek, all hat, allt hunger och sjukdomar. Men hon fick i alla fall slippa dö i pandemins spår, så att säga. Så det är jag väldigt tacksam för. Men så har jag gjort en hyllning till henne, kan man säga, och tillägnat till henne som jag kallat för mamma om dagen, mamma om natten. Jag tycker det har varit kul att kanske lite grann provocera, att göra, måla saker och ting som inte kanske är traditionellt sett som konst och sådär, utan till exempel vardagsting som gör sitt jobb i skymund, där man har massa saker omkring sig som gör sitt jobb, men är helt anonyma egentligen, tills en dag någonting händer kanske. Det behöver inte vara något dramatiskt, det kan vara väldigt triviala saker, men jag har ju målat några stövlar här, och det var så, jag hade beställt lite saker på nätet och till hösten, och jag behövde nya stövlar och lite annat, så fick mitt paket, plockade upp grejerna och passade allting och ställde ut stövlarna i hallen. Och min hustru kom hem och skrek, gallskrek, vad är det där? Och det visade sig sen då att jag hade tänkt på det, men de här stövlarna var väldigt aggressiva. Det såg ut som monster nästan. Väldigt speciellt designade då, för att de är ju egentligen helt oskyldiga. Men saker och ting kan ju säga en hel del både om oss och de som gör sakerna. Och jag tycker det är rätt spännande att, som sagt, de är ju totalt oskyldiga. Men som sagt, de kan också skada, men det är inte deras fel, utan det är alltid människan bakom. Man ska inte skoja om det här med att missbruka, men jag brukar kalla mig stringaholic, för att jag kan knappt vara utan att knäppa på gitarren. Jag har gjort en liten omarbetning av en gammal slager pop soul klassiker som heter Stand By Me, som jag har skrivit svensk text på. Så jag har gjort en liten refräng här nu som jag spelar här för er. Och det är då Kom Mig Nära. Kom mig nära, kom mig nära, kom, kom lägg dig nära, kom
kom lägg dig nära.